Ja, men det finns ju många grejer som vi gillar med Bokus, men kanske den grejen vi gillar allra mest just nu, det är att nu finns äntligen små stunder med systrarna från Sydow. Och där hittar du mängder med hälsosamma snacks, nyttig fika, goda mellanmål, och så blir du en lite bättre människa på kuppen. Ja, det låter ju bra för att vara sant. Det är sant. Ja, det är faktiskt sant. Hej då!